Hej och välkommen till Minecraft med mig, Nalle Malle, och mig, Wasabi Katte. Mm. Och Alison 13. Och så har vi, vem är det längst bak där? Någonting. Unicorn. Ja, det är bra. Det måste ju vara en kvinna. Vi spelar banan Ork. Det är inte vår bästa bana kanske, men Money Rain. Nej, visst. Älskar Money Rain. Ja. Det gäller att hålla sig utomhus bara. Jag ska inte sitta här i hörlet. Vore ju dumt. Sitt inte i hörlet nu igen. Jag ska inte sitta. Nobody puts baby in the hurl. Ja, här ser jag en till sweet, sweet diamond. Oj, oj, oj. Ja, nu har jag tre stycken. Räcker ju både till svärd och till prydnad. Jag har 22 järn. Nice. Tog jag? Nej, jag glömde ta diamantblocket. Åh, fail. Ja, det var fint. Fruktansvärt. Nu fick jag armor här också som villager, så det var ju jättebra. Det där är en vinnaromgång alltså. Ja, nej, och nu sa jag det. Nu kommer vi inte vinna bara för det. Åh, jag fick enderpearls. Åh, en till diamant. Alltså, snart är jag uppe i 5 diamanter till, så har jag så många diamanter som jag hade haft om jag hade kommit ihåg mitt diamantblock. Frost, en jävel. Oh nej. Hade jag haft några emeralder till så hade jag kunnat göra en diamond chest. Det var en katt som klättrade på mig. Ja. Gjorde så ont i din själ att du inte kunde. Mm. Ja, så du har rustning. Ja, det kan man verkligen säga. Mm. Men du får göra diamantsvärd själv då. Ja, men det kan jag göra. Och så har jag 2 diamanter, 4 guld och 1 järn. Gud. Men jag har en iron chestplate till dig. Nej. Då kan jag göra mina egna skor. Gör du mat till mig eller? Ja, will do. Jag ska ge lite grejer till Alice här. Jag går ner i andra hålet. Too crowded for me. Jag behöver lite mer utrymme. Hur många hjärn hade du? Ett. Ja, men du kan få iron chest med mig. Mm. Men sen tänker jag att jag ger lite järn till Alison här. Mm-hmm. Ja, men gör det. Så att vi sprider ut vinnarchanserna på gruppen. Det är good management. Ja, han kanske vill ha ett diamantsvärd också i och för sig. Kanske? Ja, jag gör rätt. Jag ska göra annars med de där 2 diamanterna. Hon har diamond chestplate också efter det. Jaha, okej. Okay. Men Louis kanske inte har kastat ett svar på Louis. Får vi se. Mat skulle jag göra också. Det var så lite så. Mm-hmm. Det är något att göra, så är det att jobba som team. Ibland. Ja, ska vi se här. Vill ni ha lite bråt kanske? Eller har ni själva? Fick du? Jag fick, nej. Vad kan du få här? Jo, 6 stycken. Ja. Så det kanske räcker. Ja, det brukar jag. Men här ska du få däremot en enderpearl. Klipp. Där får du järn. Oh, thank you. Oj, oj, oj. Som är järn. Vi är så kittade nu så det är ju knappt sant. Mm, okay. Byxor och en mössa behöver jag. Undrar hur det går för de andra. Ja, det går nog lika bra. Jag är lite orolig. Det är nästan så att det går lite för bra. Ska vi gå över? Ja, det kanske är dags. Vi kan väl ska våga det? Ja. Jag brukar inte komma så långt på den här banan. Nej, men precis. Mm-hmm. Vilket håll är över då? Mm. Men det är ju någon som redan har byggt här. Oj då. Så smidigt då. Ja, det kan vara bra. Är de efter oss?
Oj, det är ett lackerblock uppe i tornet. Kom med oss. Vågar jag bygga eller? Ja, gjort. Åh, vad det känns bra när man har hela teamet med sig på det här kolla sättet. Kolla nu så att... Det är en blaze rod bakom dig, men den verkar inte riktigt fatta. Jag vill ha den pinnen då, tack. Mm. Ja, någon har ju varit här, för looten är ju borta. Ah, ja, det kommer en liten Alex. Den mördar jag, kanske. Den gör det. Jag brinner. Eller ja, nej, det är ju massa folk på andra sidan. Det är bara dumt att springa efter. Klassisk fälla. Ja. Åh nej, en frost, frosten jäveln. Åh nej. Åh nej. Nej, jag trodde först det var en bläckfisk. Ja, men ett till frost. Jag blir jättestressad av att vara här. Ja, nej, det känns inte alls bra, men vi kommer plocka på oss bra grejer. Det kommer vara värt det. Oj, ups. Tur att du har rustning på dig. Ja, någon dag ska nu jag kommer det kanske någon att mörda här med. Nej, en till frost. En till frost, vad fan. Vad är det som händer? Ja. Alla är bjudna. Ja. Alla får frost. Frost. Guldblock, skulle man få det kanske och göra golden apple? Ja, det kanske inte var fel förstås. En visibility wand. Meningslöst. Det behöver vi inte. Det var bara här liksom. The hurt sound. Så. Nu är du lite i vägen. Oh, de är nedanför där. Oh, Alice springer efter den. Okej, okay, jag ska bara. Ja, nu. Oh, nu modellerar vi. Ja! Oh, yay! Bra jobbat. Var vi de enda som är fyra? Mm, det är skönt. Ett gott tecken. Mm. Nu då? Ja. Ett diamantsvärde hade jag ju redan. Glömde det. Jag blev jätteglad nästan. Har du pilbåge? Nej, jag har inte det. Den är där. Sixten. Nästan som man vill bara hoppa över. Nej! Ja. Oh, hopp på tecken. Jag gjorde en jättedum sak. Åh nej, vadå? Jag köpte pilar för alla emeralder, men ingen pil. Ah. Jag har en emerald kvar och en pilbåge kostar 2. Åh nej. Ja. Ja. Så kan det gå. Ja visst, ta lärdom. Det glömde jag. Kolla, liksom. Det är ganska många kvar ändå. Men var är de? Där då. Ah, ja. Ska vi springa dit eller? Ja, kom, vi följer efter. Kom, kompis. Eller har jag ett, ja, men jag tänkte ditåt. Här är ju då grej. Jaha. Följ oss. Eller? Nej, åh, oh, nej, det är någon som slåss. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Inte spamklicka nu. Åh, oh, äntligen. Den hade inte mycket på sig. Jag kastade poison på alla i vårt lag. Åh nej! Vad är det som hände? Ja. Förlåt Alice. Eller vad du nu heter. Alice. Au! Ups. Man är förgiftad så hör man inte när man träffar de pilarna. Man bara... Jag tror i och för sig att du inte träffade mig. Ska vi se om vi ska ta den här endermännen? Eller är det lite risk nu? Ah! Kanske. Vad kommer... Ja, den brinner. Vad kommer den? Ja, vem är det som... Vem var det som kasta? Vi kan döda den här. Vänta, nej, det var en höna. Oj, oj, så aj. Aj, aj. Aj, aj, aj. Där står där borta. Oh, nu kommer den. Nu försvann den. Oj, nu var det en som dog av Alice. Åh! Yay! Det har varit... Vår bästa teammate. Mm, verkligen, någonsin.
får akta mig så att du inte petar ut mig ur laget. Ja. Sitter löst, känner jag. Det gör du. Mm-hmm. Som vanligt. Alltid. Alltid, ja. Ja, men kan man inte ska gå allt för nära kanten nu om den är arg på oss. Oh, oj, oj, oj. Jag hjälper till. Oj. Dö. Ja, skönt. Det kändes lite olustigt. Lite mat, ja. Det behövde jag. Oj, nej, men vänta. Alltså, här har jag ju diamond-rust. Åh nej, Alice har sprungit. Kom. Oj, oj, oj. Ah. Fem enderpearls tyckte jag såg också. Va? Lite snabbt när jag tittade i min inventory. Ja. Ska vi se. Det kan man ju också göra. Jag kanske plockar upp... Ah, nej, bu. Meteor shower. Oh, ah, du går först. Oj. Åh nej! Ja! Ja! Jag trodde det var vår som dog. Usch. Nej då. Nej då. Riktigt proffs. Ja, verkligen. Gud. Du är för snabb. Han behöver inte oss. Nej, men nej. Vi är helt bara meningslösa. Ja, precis. Nej, jag hade bara en enderpearl. Gud vad bra. Men däremot så skulle jag ju faktiskt kunna ge den till Alissa. Ja, nu behöver vi väl av Meteor Shower. Men det är bara två spelare kvar. Ja, det här kan gå vägen och vi är ändå fyra. Ja. Vad är... Där! Oh, nej, det var bara... Low unicorn. En låg i... Så. Varsågod. En dia. Ah, en diamant. Oh, jag har fått en pilbåge. Trevligt. Nej, har inte det. Nej. Dubbelkolla så att jag inte sitter och håller på, men nej. Och jag ska ta guld här och så ska jag till golden apple. Har vi någon player tracker? Mm, jag ska se. Det är det som är så farligt när man plockar upp andras loot. Har ni kompass? Det var precis det jag sa. Nej. Vi är helt värdelösa. Jag ser dem. Kom. Yes. Var är du då? Han är ovanför oss precis. Men nu det här är försvann han. Ah, där ja. Men då springer vi dit. Och ja. Vi är redo. Oj. Åh gud. Ah, jag springer. Ah, nej, jag ramlade av. Enderpearl. Åh nej. Oh. Kanske klarade sig. Nej. Åh, attan. Åh, nu vilar det här i era händer. Ja. Oj, var är ni någonstans där? Åh. Nu fan. Åh, vilken tur att jag gav honom enderpearlen. Så nu har vi varsin. Men vår tredje har inte någon. Men, ja. Jag och Alex tar det här. Ja, det hoppas jag verkligen. Nu vänder av med dödlasten. Äntligen. Det är så här du alltid har velat spela det. Ja. Ja. Oj, han springer över. Oj. Jag Amanda, ja, där dog hon. Gött. Oj, gud. Ska jag ta ett guldäpple här nu? Mm-hmm. Han gömmer sig ett litet hul. Erik. Oh, nu dör han. Oj. Är det sista som är kvar? Ja, det är det. Vart är den? Så? Den är här uppe, om du springer till höger. Nej, nere på muren. Gud, du är så dålig. Ja! Ja! Woop. Ja, tack så mycket för att ni har tittat på den här gången. Tack så mycket, ja. Alice. Bästa teammate ever. Se till om du vill göra det igen. Ja, ses i nästa avsnitt. Hejdå! Hejdå!